Välkommen till våra nya bostadsområden i Lövenstrand. På Lärarinnevägen i Runnevål har de första familjerna flyttat in. De får en härlig utsikt över sjön Fryken och Frykstaområdet. Läget är sjönära, naturnära och centralt. På håll ser du områdena Tallåsen och Skomita som är klara för byggnation av villor och parhus. På Runnevål finns det 15 villatomter. Du ser sjön Fryken redan när du svänger in på Lärarinnevägen. Området börjar ta form. Första familjen har flyttat in och fler är på gång. På Tallåsen har den första familjen börjat bygga sitt drömhus. Här kan du bo i villa eller i parhus. Skomita har plats för villor, par och kedjehus. Området är indelat i en övre och nedre del. Här är vi på väg till övre delen. Och nu har vi kommit till nedre delen av Skomita. Cykelvägar förbinder områdena. Läs mer på kil.se Lovenstrand.